När jag akademiskt började skriva om rökstenen för sådär 15 år sedan fanns det inte så mycket nyare forskningsmaterial i ämnet. Sedan den så kallade officiella tolkningen slogs fast av Elias Wiesén år 1958 var det länge mycket tyst. Det har ändrats på en hel del de sista åren. Självutnämnda tungviktare i språkvetarfacket har kommit med en hel del rökstensnytt de sista åren. Så vad har ändrats i den allmänt accepterade tolkningen? Inte mycket. Och så ska det väl vara. Ny vetenskap ska ta tid. Bara två egentliga nya detaljer i tolkningen har accepterats bredare av forskningssamhället de sista 10 åren. En av Bo Ralf, som har fått bort Theodorik den store från stenen. Och så jag själv, som funnit futarken, runalfabetet, kodat i stenens text. Två ganska viktiga detaljändringar. Så akademiledamoten Bo Ralf, och så jag själv. Inte illa, kan tyckas. Men i realiteten ganska magert på över 15 år. Och lägg där till att trots dessa två stora förändringar av förståelsen av texten som har blivit vedertagen av vetenskapen så ändrar inte Riksantikvarieämbetet på en enda stavelse av tolkningen från 1958. Så det här tar tid. Jag vill nu passa på att gå lite mer på djupet av en del av rökstenstexten och ge ytterligare starka argument för att min tolkning i många stycken kan beläggas av texten själv på flera ställen. Det finns på baksidan ett antal rader som är skrivna med exakt samma antal runor. Det här var en stor sak i början av 1900-talets diskussioner om textens betydelse. Talet 24 upprepas 4 gånger i rad. Talet 11 upprepas 5 gånger och talet 8 2 gånger i baksidan, i toppen och på ena sidans kodade partier. Som jag tidigare visat finns det ett tydligt mönster i just de här partierna. Det här är 3 partier i var och en 3 rader som omnämner var sin gåta och som löst anger 3 fornnordiska gudar, menar jag. Njord, Ull och Thor. Den här gåtan om Thor, den är i princip alla eniga om. Gåtorna om Njord och Ull, där är jag ensam om lösningen. Men att de här gåtorna avser just Njord och Ull och Thor återbekräftas inte bara en gång, utan 2 i texten. Att Njord fick utgöra gälden, alltså betalningen, till skade för att asarna hade dödat hennes far. Det är känt från myterna och sagorna. Och att Siv födde Ull, som blev en styvson till Thor, jättedödaren, det är också allmänt känt från sagorna. Och dessa 3 gudar återupprepas alltså som ett slags facit i de här 3 korsfigurerna. Och det är en faktisk omständighet. Men det sker faktiskt ytterligare en gång. Och det i det här hittills olösta ordet nit. Det här nit har aldrig riktigt bra kunnat förklarats. Ordet anses rätt uttytt som ett runskiffer. Men det betyder just ingenting. Men här kan jag nu visa vad den här raden och lösningen nit egentligen är. Och det här igen är ingen tolkning utan en faktisk omständighet. Först ska man komma ihåg att upprepningar sågs som förstärkningar av en text eller en ramsas kraft. Och vi ser och anar att rökstenens runmästare, som jag menar, är Brage Boddason, symboliskt upprepade redan sagda i den här skadade raden. Nu säger jag minnena fullständigt. Någon, det
som han har efterspurt. Förmodligen en symbolisk upprepning av det nyss sagda alltså. Men raden är skadad, så helt säkra är vi väl inte. Men raden nit har i så fall samma funktion. För den upprepar skifferraden symboliskt, och det på två sätt. Först genom symbolerna de använder i de tre olika skiffersystemen. Den urnordiska runraden genom runan O. Och torskiffret och krysschiffren genom symbolen som liknar ett bakvänt Z. Och så skiffret som är skrivet med normalrunor men i förskjutningsskiffer. Det andra sättet är genom att alla dessa 11 raders runantal upprepas. Vi har 4 rader med 24 stycken runor. Och vi har i nitraden 4 oruner ur den urnordiska futarken, och den har just plats 24. Och så har vi 5 rader med 11 runor, och vi har i nitraden 5 S-runor, och S-runan har ordningsnummer 11. Och så har vi den sista symbolen som kan tolkas som en samstavsruna. Det vill säga runor som delar stav. Och i det här fallet 2 N-runor. Och N-runan har ordningsnummer 8. Det här blir alltså en upprepning symboliskt av de chiffrerade raderna på två sätt. Och det här är inte en tolkning, utan två faktiska omständigheter som forskningssamfundet borde kunna ta till sig omedelbart. Det här är ingen språklig tolkning. Det är helt enkelt bara att observera och, som jag ser det, ta till sig som ren empiri. Fastslagen fakta, så här förhåller det sig. Men ingen av de nyare språkforskningstolkningarna som nyligen har presenterats tar överhuvudtaget upp talserier eller talmystik, eller geometriska omständigheter för den delen. Trots att det empiriskt måste fastslås att det här är en oerhört viktig del av stenens text och komposition. Det är uppenbart för alla att se. Som sagt så var det här en viktig del för tidigare uttolkare. Men nu förtigs det helt i de nya tolkningarna. Ett slags fördjugande av empiri, kan man säga. Kanske inte rent forskningsfusk, men i närheten. För ingen tolkning kan sägas vara komplett om den inte behandlar eller kommenterar dessa uppenbara talserier och geometriska placeringar. Så vad betyder de här talen? Jo, de kan ges en förklaring om man kan ta till sig idén om att baksidans mitt symboliserar Östergötland. Och att det här landskapet beskrivs som uppställningen i vikingatidens omåttligt populära brädspel Hnefatafl. Vikingatidens schack med gudomliga anspelningar. Det har jag gjort en specialvideo om. Men här blir det en lite uppdaterad version. Det finns 4 delar på stenen som inleds med sacum ukmini. De här 4 bildar en kvadrat. Och sacum ukmini består av 11 runor. Igen brädspelet Hnefatafl med sina 11 gånger 11 rutor. Och de omringar delen som jag tolkar som Östergötland i texten. Så igen en illustration av Hnefatafl på rökstenen. Och så spelpjäserna. Spelpjäserna på detta spel är 24 stycken för de anfallande. Alltså samma antal som i stenens uppräkning av 4 brödragrupper om 5 stycken. Som är söner till 4 bröder i 4 väderstreck.
Och som sagt, spelplanen är uppdelade i 11 gånger 11 rutor. Och så finns kungen med 12 försvarare. Så det sprack det då? Nej, inte alls. Som sagt är alla tolkningar eniga om att raden genom skiffer ger ordet nit. Och T i nit har just precis ordningsnummer 12 i runraden. Så förklaringen är alltså att min observation att baksidan ger uppställningen av det heliga spelet Nefatown, det får sin bekräftelse i den här talserien 24, 11 och 12. En annan oförklarad omständighet på rökstenen kan också ges en förklaring genom Nefatown. Det finns ett hopp från utsaga 2 till utsaga 12 och den avslutande utsagan 13 på baksidan. Det fattas liksom 9. Men 12, det är alltså antalet spelpjäser för den försvarande spelaren. Och 13, det är spelpjäsen för kungen. Och på rökstenen är utsaga 13 den som namnger kung Björn. Detta mittparti, Östergötland, omringas också av de här tre gåtpartierna, Tor, Njord och Ull, som ju omnämns genom tre gåtor. Och varför just dem? Ja, kom ihåg att i Östergötland finns Mjärdevi och Ullevi, det vill säga Njords och Ulls heliga platser, tre gånger i landskapet, liksom parvis. Och Tor, det var ju jordbruksfolkets viktigaste gud. Men det finns en sista observation som också måste beskrivas som en faktisk omständighet. Tolkningen nit, som alla tycks vara eniga om, bygger ju på att man läser den upp och ner. Raden är skriven upp och ner. Men om man nu skulle läsa den så att säga rätt, det vill säga från vänster till höger, ja, då står det inte nit. Utan mittrunan blir då tredje etten, andra runan, och den är U. Och då står det inte nit, utan tun. Och till skillnad från nit så kan det här förklaras. För det första, igen, får vi de tre gudarna upprepade genom deras initialrunor. Första bokstav i tun är ju T för Tor, andra U för Ull och tredje N för Njord. Dessutom är ju tun ett ord som vi förstår och som återfinns i Tuna, Ulltuna, Närtuna, Torstuna och så vidare. Och tun, tuna, det betyder just omringad, inringad, omgärdad, ofta en helig plats. Precis som den gudaring på stenen som här beskrivs och som bildar just ett tun, en omringning. Och det omgärdar, omringar partiet om Östergötland. Så varför ska det vara så svårt att diskutera faktiska omständigheter i rökstenstexten? I över 15 år har jag akademiskt försökt visa på denna ganska trivialt lättbekräftade empirin. Det är dags att rökstenen får en enklare och mer jordnära förklaring. Den är vårt tidigaste politiska textdokument. Och den är, menar jag, skapad av kung Björn och hans hovskald Brage Boddason i 800-talets början. Då, när handelsexplosionen från ryska floder i öst ner till Frankriket, genom svenska farvatten och på svenska fartyg, krävde en omorganisation från stormännens håll för att möta konkurrensen från framförallt danskt håll.